Nadja kastar en vanlig tärning fem gånger och får en sexa varje gång. Hur stor är sannolikheten att de får en sexa även i nästa kast? Och då är det så här att sannolikheter talar om hur troligt det är att få en sexa om jag kastar en, sex, om jag kastar en tärning otroligt många gånger. Så det är sannolikheten. Men varje gång jag kastar en tärning så är det slumpen som avgör på vad tärningen ska landa. Så om jag har slagit en sexa första gången så är det fortfarande en sannolikhet på en på sex att jag ska slå en sexa igen. Och har jag slagit hundra stycken sexor tidigare så är sannolikheten lika stor att jag slår en sexa även i nästa kast. Så det är alternativet här då. Alternativ 3. Jag ska bara få igång min penna här. Det är det där alternativet som gäller. Det är fortfarande lika stor sannolikhet att kasta en sexa. Oavsett vad som hände innan. Tärningen har inget minne hur den har landat. Förutsatt en enda sak. Och det är att det är en korrekt tärning. För det finns ju faktiskt fusktärningar som alltid landar på en sexa. och Det vet jag ingenting om i den här uppgiften. Men om jag antar att det är en helt korrekt tärning där det är lika stor sannolikhet att landa på alla talen från 1 till 6 så är det alternativ 3 som gäller.